tacksam att jag sökte till Hon söker fru. Evigt tacksam att Timbo och Johan visade dig i programmet. Och framförallt, jag är evigt tacksam att du valde mig. Jag älskar allt med dig. Och du är mitt allt. Allt ifrån din värme och utstrålning till ditt leende, ditt långa, fina, vackra hår. Jag vill skratta och gråta med dig. Jag vill bli gammal med dig. Jag vill finnas för dig. Jag vill dela livet med dig. Jag älskar dig för